Så hold bred her, Mille. Hold bred her. Flytt inn, Hannes. Flytt inn. Bra der. Bra jobb, Mille. Rekker der, Mille. Rekker der. Kom du upp med eller lämna till Hannes där. Med och låsa andra backen Isak. Bra Jeppe. Måste vi vinna? Bra Jeppe där. Melle, kom när det är läge igen här. Isak Åhli, vad jobb vi här sista? Yes, ner med händerna, kom igen, titta på boll. Kör vi vänster Max här. Oliver och Isak. Bra åt vårt sätt håll här. Oliver, tryck ut på den sidan där. Får vi läge Isak så har du en löpning rätt in i mitten bara där. Så nu, yes! Var med, var med! Vill ha den här? Kom och Max. Mycket bra, mycket bra, mycket bra, mycket bra. Jättebra. Hjälp Hannes där, understöd. Var står Hannes? Jättebra. Det är perfekt. Vi ska bara följa han. Vi får svar. Bra. Hamnar rätt. Kom upp Knut. Bara stå, bara stå. Hjälp honom, hjälp honom! Bra, vem har stått? Yes, ta vara på det här! Vad jobbig, Oli, vad jobbig, vad jobbig! Så ja, har vi! Framåt, framåt! Ja, okej, hamnar rätt! Isak över, får jobba över Isak, ta för Oli där! Det är mycket chansningar, man kör en yttersida och liksom... Kör vi! Fullfall! Håll bredvid dig, håll bredvid dig! Fullfall! Fin Isak, kom igen! Spel ut den! Lås den här, lås den här! Robot! Men ta jobbet Hannes. Fallampe, fallampe. Bra boys.